Ja, säg det inte till någon, men jag tänkte fuska lite. Mot snön, eller inte. Jag är i Norge utan att ha planerat någonting vart jag ska. Det är första gången, men det är inte lätt att planera när det kommer snö. Då vet man inte någonting, så man får kolla timme för timme nästan. Det verkar inte gå att åka uppe på bergen i alla fall. Det är ganska vitt där. Men nu är vi här i alla fall. Kom iväg till slut. Tack vare Kling och Klang. Fick parkera bilen hos snälla Stian i Hamar. Så det var skönt, slippa köra transport i alla fall. Så vi får se hur det här går. Det går nog bra. Så här ser mitt tält ut inne. Nej. Igår så vräkte det ner regn. Det var till och med snöblandat när jag åkte över Gausta toppen där. Så ja, det är alltså det går bra att tälta, det går bra att köra när det är regn, men när det är då det var 0 grader då när det kom snöblandat, men annars så är ju temperaturen på 5 plus.
Och då torkar det inte bra i tält. Det är inte... Ja, det är klart man kan om man vill, men... Då dök det upp en liten hytta här, tänkte jag. Det blir gött att torka kläder. Det är ganska fint. Titta. Öppna. Tuddal. Någonting heter det. Så nu blir det väl lite frukost och så drar vi. Idag ska det inte regna, verkar det som. Så det är väl bra. Ja, jag har ju en förmåga att alltid köra när det är så kallt. Och i år tänkte jag, nej, nu ska jag köra när det är varmt. Då kan man stanna och bada i någon fors eller något sånt där. Så jag tänkte, vecka 35, då ska jag köra. Så det bokar jag in. Men. Tänk att du. På semestern. Ute och åker med bilen. På en 80-väg. Och så kommer du kapp en bil som. Ligger och masar sig mellan. Ja, 68 upp till 75. I ojämn hastighet dessutom. Så det gick inte att köra på farthållaren. Så jag hade legat bakom den ett tag. Och så rätar vägen. Äntligen ut sig. Så kör jag om den. Precis när jag kört om. Då var det 60. Där stod polisen. Så de påstod att jag hade kört 95. På en 60-väg där då. Jag hann precis få in nosen över 60-skylten. Så 2 månader. Utan körkort var det. Så då gick det ju inte vecka 35. Så det här är första veckan som går. Jag skulle ha köpt det där Kelloggs paketet lite tidigare, men ja, så kan det bli. Men jag är inte bitter. Nej, inte ett dugg. Det är gott en bacon i alla fall. Och den här skeden, en sån där titansked. Vad heter de? De heter ju något. Light my fire. De finns ju plast, men de går ju av hela tiden. Men den här är titan. Den går inte av. Det var bra. Får vara lite försiktig med teflonpannorna bara, men ja, jag tror på det. Tjohej! Bye bye! Tjusigt! Skapligt! Och solen skiner. Det var på tiden. Bra.
lite bättre temperatur nu. Det är nästan tropiskt väder. Det har kommit upp i 10 grader. Sjukt varmt. Nej, jag måste erkänna att det blir lite kallt när temperaturen är ja, mellan 0 och 5 grader. Det går an att sova i sånt där, inga problem. Inga problem. Men när man kör i det där hela dagen och när jag vill, som jag har tänkt, att liksom laga mat ute, det är inte mysigt att stanna då. Det var inte ens jag ville göra kaffe förut, men det var så kallt. Då är det kallt. Men nu är det så här. Så här är det ju alldeles lagom. Lagom, men... Ja, likadant om det blir blött. Då blir man ganska kall. Var är vi? Kragerö nästan. Söderut. Det har till och med kommit insekt på visiret. Då måste det vara varmt om det finns insekter som flyger. Jag har sett två motorcyklar som jag tagit lite. Det var kul. Vatten. Så har jag med mig lite vatten sen. Så kan jag rena det i vattenrenaren när jag blir törstig. Där det inte finns vatten. Ja. Är det någon som känner igen sig förresten? Det ser ut så här. Känns det bekant? Kör vi lite småvägar mot Hamar. Och lastar på bilen och drar hem. Det är planen. Det var någon som sa att det är inte bara att köra fordon över gränsen så där på släp. Så vi får se hur det går. Men jag kom ju in i alla fall. Så jag tycker jag borde komma hem utan problem. Det visar sig. Det blir ju sopor och skräp. Har jag alltid med lite påsar så fyller man upp och så sätter man knyterna fast det här. Bara stanna till sen när man passerar en mack och slänga i. Man behöver inte ens ta sig handsken eller öppna någonting. Det bara är fritt. Jättelätt att slänga. För sopor blir det ju, även om man inte tänker det, så blir det alltid lite skräp. Och så hittar man lite skit som ligger. Kan man slänga i det med. Det är bra. Lätt ska det vara. Fördel när man kör transport. Kunna dricka kaffe. Det är svårt när man åker motorcykel. Det är riktigt svårt.
I alla fall varmt kaffe. Ja, snart är vi i tullen. Så vi ser hur det går där. Om vi kommer hem eller om vi blir av med något. Det visar sig. Vänta, får vi se. Sammanfatta det här då. Att det är, jag skulle uppskatta att genomsnittstemperaturen var typ 5 grader, 4-5 grader. Ja, det går ju an. Det är kallt, men det går an. Är det vyer så är det värt, absolut. Men det sämsta är ju när man ska stanna och göra lite mat och sånt där. För man är redan lite huttrig på cykeln, så kan man då stanna. Ja, i något blåsigt hål och blir ännu kallare. Så det blir lite besvärligt faktiskt. Så att det har, ja, nej, jag är ju för sent ute helt enkelt här bara. Men det har ju varit på grund av vissa saker. Men annars har det varit bra. Men är det så här kallt så är det inte bra om det regnar. Då blir det riktigt, riktigt kallt. Men det har varit ganska bra. Bra grejer har jag i alla fall att sova i. För på natten, då fryser jag inte. Det är bara på dagarna jag fryser. Så att ja. Sen är det mörkt. Innan solen går upp på morgonen. Det blir ju inte liksom lite ljummet och ljust och sådär ordentligt. Och det är mörkt när jag är fort på kvällen. Så dagarna blir kortare nu med. Till, det är väl också så. Ja, men annars går det bra. Jag är hel och cykeln är hel och... Ja. Nu var det lite mat. Rasta i väsen. Lite annorlunda avslut på den resan när man åker bil. Men... Så fick det bli. Ja. Kul att ni är med. Ses nästa gång. Hej, hej.